Träningsoutfits, allihop! Gymnastikkläder. Är vi igång eller? Kom det där med? Det var ju så jävla bra. <laughs> du, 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 du vet. Mina damer och herrar. Det är dags för podd. Och då gör vi så här. Oh. Ah, innan. Frasse är här idag. Skål Frasse. Skål Frasse. Skål. Frasen, frasen. Skål. Mm. Alltså jag är ju rädd att jag dricker för många juicy breeze, alltså det är så gott så att jag dricker tre direkt efter varandra på morgonen, så ja. gott är det Jävlar, då blir det, det raketstart! Jag kan fylla... Raketstart på dagen! Fylla mm. en sån här en och en halv liters flaska? Ja Jävlar, och hinka! Det, det är... Ett badkar med juicy breeze skulle jag vilja ha varje morgon Ja det är så beroende! Man jag dricker det som är på kroppen Ja Nej. Kul att vara tillbaks. Ja, riktigt kul. Hänt stort... grejer sen sist. Ja, ah, Tor fan, berättar vill nu. Du berätta nu. Vi kör igång direkt. Ja, jag, jag, jag kan berätta. Så här är det. Jag har tagit körkort. Grattis Tor! Och det Och är så mäktigt. Jag körde hit eh, oss ja. idag mm. faktiskt. Det var premiär... Eh, Vi filmade kör. lite på mobilen. Vi kan ju se om något av det materialet ja. blev bra. Första gången Tor skjutsar mig. Det är lite ryckigt i... Jävligt stort. Lite ryckigt i gasen också Ja den är lite speciell den här faktiskt Krille kollar Bra <laughs> Ja. Det är så jävla snyggt! Det gick där lite ryckigt med gas och broms i början men det var ny ja, och bil det är Svårt, ny Krockade bil också. inte i alla fall Ingen krock, inga skandaler Frasse, tyckte du att det kändes säkert? Kändes det okej okay, Frasse? Det kändes sjukt säkert Fan vad bra Ja, ja men du, jag, jag tog, tog... Ju... Ja du tog ju körkortet när vi var på... Och Exakt, jag missade eh, grammiskalan för jag var nere och körde uppkörning Vad men gör du? man inte för kökortet liksom Exakt, så vi måste ju ta, ta båda ja. delarna av dygnet Ja det är lite kul, Grammis är bra Det är ett bra ämne kan man ju tycka Men ämne. jag var med om något i alla fall när jag ja, tog Ja ah, just det, ja, men det ska du berätta ja. eh, Känn på den här storyn Jag körde upp i Norrköping Och jävlar Det är en bit bort mm. um, Norpa Så jag hoppar på tåget och ner dit och För där har jag gått körskola. Um, så jag åkte ner med tåget till Norrköping. Var det där du gjorde intensivkursen också? Jag gjorde en okay. intensivkurs. Eh, torskade uppkörningen på intensivkursen. Men då hade jag aldrig suttit bakom en ratt. Så att det var, och så var det en och en halv vecka bara. Så mm. den, den var rätt tuff. Jag borde inte ha klarat det då. Sen körde jag upp en gång till. Eh, veckan efter. Jag torskade den. Misslyckades då också. Och det här måste var ju vara tredje. Det där. Ja, men nu tog jag liksom en paus. och övning, körde hemma i farsans bil och så jag tog en paus och tredje sätter jag och så klarar jag det. Men i alla fall, då hade jag ju varit i Norrköping så jag körde upp tredje gången i Norrköping också. Så jag tog tåget ner dit, klev av tåget eh, 11.35 typ. Uppkörningen börjar 13.45 så jag ska ha en körlektion först. Okay. Sen uppkörning. Det är ju var, Ja, exakt. Ja, det är ett, rep. Rep. Ja. Det är ett bra tips till er som ska dra, ta körkort. Riktigt bra. Så då i alla fall var det typ två timmar, tio minuter. Tills uppkörningen när jag kom fram Det är en sak man måste ha med sig när man ska köra upp och det är lägg. Mm. Och jag känner Plånboken inte med Du börjar känna Nej jag den var han. inte med du Jag känner i fickan fick Plånboken inte med så jag har ingen lägg. Men hur kunde du åka tåg utan plånbok? Behöver man inte någonting där? Nej också? du behöver inte. Du behöver bara visa Nej. biljetten Ja den har och du på mobilen, med mobilen. Ja. Uh, ah. Så det var ju en knipa liksom ah. Och vad, hur löste du det då? Ja ah, det, det löste jag genom att jag tänkte Först kan jag, liksom, kan jag ringa till eh, Ida och be henne hoppa på tåget? Ja, för, för jag, jag vill bara avbryta, när man tänker efter så är det ju väldigt solklart att man måste, annars kan ju någon annan komma och köra upp mm. åt en. Alltså det är ja. klart man måste ha det. Vi det har ett spår där också men fortsätt ja, först. Alltså jag tycker att det är direkt med bank-id. För då hade mm. man ju kunnat, men ja, det är klart att man måste ha skit Skitdumt, det enda man inte får glömma, glöm det. Mm. Ja. Jävligt dumt i alla fall. Så jag kollar om Ida kan ta tåget ner men hon jobbar så hon mm. kan inte. Så jag ringer till eh, min polare, eller vår polare, alla vi känner honom, PG. Oh. Patrik Gutge. Mm. Jag vill ha en riktigt bra shoutout på honom mm. i det här segmentet. Snygg bild. Ja, med och, rippad och, kropp kör vi. Ja, inte utan tröja, han gillar inte det. Ah, okay. gillar det. Snygg ah, okay. outfit, eh, kanske länka hans Insta. Han är singel, alla tjejer som <laughs> lyssnar. Oh, jag eh, Jag ringer till honom, för han bor granne med mig och jobbar hemifrån rätt mycket. Och har bil, men han har precis tagit körkort också. Så jag ringer honom och säger som det att fan PG, jag sitter illa till. Jag ska köra upp om två timmar mm. och jag har inte plånboken eh, med. Kan du bränna ner till Norrköping med mitt lägg mm. så att jag eh, får det och kan köra? Det är ingen köra... liten körning. Det är ingen nej. liten körning och det, det är ingen liten tjänst. Nej, nej. Alltså, det där är med... till Norrköping. Och han för... gjorde det? PG sa, uh, ja visst, vi kör. Han bränner ner det cool. till Norrköping. Medlägget. Säger du något att du kan få det här om du gör, det, eller, Nej, gör men jag, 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 jag sa bara, jag gör vad fan du vill. Mm. Det, det, är vad du som kanske helst. du måste hjälpa honom att flytta någon gång. Aj, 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 det är aj, aj, jag kommer få ställa upp då. Aj. Och jag kommer göra det med det, glädje. Bara jättesnabbt där om att flytta då, för jag kommer tänka på det precis. Vi har ju, vi har ju en pakt. Man, man ber inte, när vi var yngre var man ju tvungen Men nu i den här åldern så har vi ju en liten pakt att man frågar inte den andra om den kan hjälpa till när man ska flytta För det är för jobbigt att ställa upp ja. ja. <laughs> Flytta är så jävla jobbigt Så ja. det är taskigt att be någon att hjälpa Ja man kan ju inte riktigt säga nej, här. nej. nej Det är precis, att då be någon Alltså fattar du hur det tog, tog emot i ah, mitt ja. bröst att be ah. någon åka och lämna ah, en sak i Norrköping. Ah. Kung PG! Ah, och det som händer också, mer till historien är att eh, han har ju precis tagit körkort. Han är ingen vanförare. Ah, liksom. okay. Och första två åren efter att ha tagit körkort, vid minsta snedsteg, då rycker de körkortet. Ah, och så Han ah, ah, kan tar ju inte det brassa igen. liksom. Nej, och han har två timmar på sig. Det är ah. två, två timmar till mm. Norrköping, typ exakt. Men man fattar ju, det är en stressig situation och det kan vara trafik, så mm. han... Jag fattar om han bränner. Mm. Då när han ligger där i alla fall, är det en poliskontroll. Eh, det, det är en kontroll på motorvägen oj, oj, oj. och han åker inte fast för att han kör mm. rätt. Han ja. Men fatta hur lätt om det hade Om han hade blivit av med körkortet för fatta, dig. Om han hade om körkortet. Jag får ja. inte köra upp, tar inte. Så det blir minus två körkort. Jävlar ja. vad jobbigt. Minus två ja. ja! Fan, det är inte bra. <laughs> inte bra, Men vad, jag tänkte, vad han kvar eller drog han hem sen? Nej, eller, så, här. Ja. Så, så Så jag, jag till, kommer eh, till uppkörningen kvart i två eh, på, och, och jag står med, med den här, eh, vad heter den, som är trafikverket, eh, mannen som ah. jag ska köra upp med. Och eh, då har han inte kommit och 13.47 mm. glider han in på parkeringen. Så jag är två minuter sen, lämnar överlägget genom rutan liksom, jag kan visa, får köra, oh. tar Körkortet. Fan vad roligt ändå, eller inte roligt. EG, wow. Men om du inte, det... hade, om du inte hade klarat. Ja, och ja det hade också. Så. Och sen stannade PG så körde vi hem ihop. Ja, ah, det var ju trevligt. Ja, Då hoppas du bjöd på att och på Stannade ni Nej, vi gjorde inte det för han hade lite i hem. Ja, men, men han ska Jag... få en rejäl jävla avtakt. Ja, ah, fan vad kul Verkligen, konstigt. men alltså är, vi, är det inte liksom dags nu att vi tar bort de här jävla papprena? Liksom grejerna man måste ha. Men... Det måste finnas en lösning så att du kan visa upp din identitet på mobilen. Jag, jag tänkte på det så här om häromdagen, Hanna skaffat en ny iPhone. Mm. Och det är ju så smidigt sen för tiden. Förr var ju faktiskt det jobbigt om man bytte mobil för då var man ju tvungen att flytta över allting. Man bara, så här, fan jag kommer att förlora allting. Sen kom ju den här liksom, säkerhetskopian. Men då var det genom datorn först och min mobil var alltid överfull. Mm. Alltså mm. överfull. Så att det, det kunde... Det var lite som när jag skulle ladda upp dagen. Man fick hoppas om det går efter 24 timmar. Eller typ 18 timmar. Att den inte har stannat eller något för att över till en Men nu har det blivit så smidigt så att man bara, så! Är mm. Så är det exakt samma mobil. Och om, om de gör sånt, kan vi inte lösa det med legitimation? Vi har ju BankID. Mm. Va varför ska du hålla upp någon? Alltså jag förstår, alltså hade det funnits alltså. något giltigt, alltså giltigt eh, digitalt id det med BankID, jag kan ju bara torskod så, ja men alltså det, men de, det ah, måste ju okay. komma det, inte, sånt, okay, det måste komma en sån lösning. Ah. Alltså, för är jag... alltså såhär, stackars PG så. liksom. Ah. Ja. <laughs> Nej men det hade, ju, det hade ju räckt med något det kanske finns det, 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 såna alltså, du har väl koll på det? Freja ID och sånt, det finns väl massa sånt kanske. Men där, där det ska, det räcker med en QR så man vet att det är det riktiga IDet liksom. mm. Det borde det vara, så visar man upp det här ah. på en skärm. Ja. Om man inte har med sitt. Men, men just vafan. körkort, det är typ den enda, det enda tillfället, för det är lite som att resa. Ja. Att det är helt sjukt Men nu var det och ju lägg jobb. för att få köra upp Ja Ja, Exakt. ja men det ja, är det jag menar men ja, Johan hade kunnat åka dit ja. om inte man kände igen och bara “Jag är Torvalin, Wallin” mm. ja. “Här är mitt bank Och så jag hade det varit en as ja. men, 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 men jag ja. tänker så såhär Det första jag tänkte var, äh, kan man inte bara fota lägget? Ja, och det räcker inte heller Men det räcker inte Nej, det går ju att redigera i datorn Men oavsett liksom såhär, Fan vi måste ha en lösning där för att sånt här händer ju Alltså det är som nycklar, alltså Fan vad skönt att bara få bort allting Som inte kan gå att lösa digitalt i värsta mm. fall Alla objekt så, Ja och så här bilnyckel Bilnyckel tycker jag är ett problem nu Alltså så här nu är det ju mycket så här som med Audi nu till exempel Då har man ju bara en liten dosa liksom mm. Den kopplar man ju inte in Så man kan bara lägga den i bilen Jättelätt att glömma i bilen Jättelätt att och, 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 tänka att man hade den i fickan uh. man, Istället för att ha någonting man sätter in Som var en bra grej Men jag tycker liksom, ta bort nyckeln helt Lös med någon kod och så ger man koden till dem man litar på och vill man inte att den personen ska ha kvar den koden då byter man kod precis som lösenord lösen på någonting. Så här, Fan vad skönt att få bort alla risker att man kan hamna i sån här situation. Ja, verkligen. För det ja. händer för ofta i samhället. Det händer för ofta och, folk måste och, det är... hjälpa varandra. och när det händer är det som en jävla... Uh... Ja ah, fan vad jobbigt alltså. Lans genom hjärtat, ja. så känns det. Men det känns som att det kommer, ju, det kommer förändras men det kommer ju ta lång tid för vi får ju fortfarande brev i brevlådan. Verkligen. Så det, det är en jag, stor omställning men jag, det kommer ju komma också. Jag kom precis på nu också, vi var ju nära, det visar sig att vi hade nyckeln sen men vi, när jag och Chrille gästade bolaget i, på Bonfire, mm. eller var det där den hette? Mm. Linköping där. Så dagen efter vi hade det, var, det, var, det blev sent. Vi hade tagit ett par glas. Vi tog ett par glas, <laughs> ett par glas ja. med bolaget. Det var trevligt trevlig kväll mm. faktiskt. Eh, men i alla fall. Och sen dagen efter då så hittade inte jag bilnyckeln. Så Och jag vet ja. att jag är ändå så ganska bra på att hålla koll på grejer. För att jag har varit med om sådana här situationer så jävla många gånger. Så att jag har lärt mig av mina misstag. Så att jag är jävligt noga med att kolla om jag har med mig allting. Mm. Men det var ju därför jag hade lagt ur nyckeln. För att när vi skulle gå ut och festa med mm. bolaget då visste jag att nu kommer det bli sent. Så det är inget bra om jag har med bilnyckel bilnyckeln ut. Så jag lämnade den i väskan. Och så gick vi ut och så körde vi en bra kväll. Och sen så när vi kom tillbaka och vaknade på morgonen och vi ska dra. Mm. Då hittade inte jag bilnyckeln. I, I eh, väskan? Ja, jag visste inte. Jag kommer inte ihåg. varför la jag den någonstans? Aha, så okay, hittade ja. jag inte. Rotar överallt. Och, och de åker liksom och kollar om de hittar den i låsen och allting Det är ett jävla ståhej ja. Sen slutar det med att Och det här var jävligt sjukt För att då har den liksom Den har ramlat ner i min necessär Och jag kollade till och med i necessären Men den har till och med i necessären Ramlat i en förpackning i necessären Så det var verkligen så här: Helt Jävlar. sjukt att den har hamnat där mm. eh, Men då var det ju så här, Hade vi inte hittat nyckeln då Då hade vi haft en, ett helvetesdygn till liksom. Det hade varit så här. Vi hade varit tvungna att få någon att typ, för vi hyr bil också, så mm. hade varit tvungna att komma någon från hyrbilsstället med en kopia på den här nyckeln på något vänster. Åka till eh, Linköping och till en massa strul. Alltså, och, och fan vad onödigt. Istället för att man, vissa bilar har ju typ det redan nu tror jag. Jag tror att till och med har det såhär Mercedes Mi, att de app. kan öppna den oh, appen exactly. på något sätt. Starta oh, den till Tesla, och med. Ja, Tesla har ju så. Ja, Tesla och såhär. Allt sånt där bara, ge mig mer. Jag vill ha Enkla saker. Ja. Det, det ska i alla fall tech. finnas båda liksom. Mm. Det är det jag vill ha. Ja. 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 Äh, men Sjukt. Men grattis till körkortet Tor. Tack så mycket. Ja, Gratulerar äh, Tor. Och PG än en, en gång. Skål ja. för helvete. Ja, PG, Patrik, Jävlar, PG. Det är fan eh, bland det finaste någon har gjort. Mm. Ja, ja det var fan, så. det var imponerande. Ja, fint att se en medmänniska. Just... Ja. Han bad inte om, <laughs> om, eh, om gas. Nej jag betalade ju gjort. soppan såklart, ah, alltså, ja. och sådär. men sen nej inget mer än det Ingen röst Muttan nej, nej, ingenting, äh, än, men det kommer någon slags ah, avtackning ja, ja. äh, Kanske en staty av honom i Ja ah, ah, men ty typ så, ah. så bra var det för att det är fan få som hade orkat tror jag Ja, för det var lite tidigt också, jag hörde ju inte av mig till er till exempel för jag visste right. att ni slaggade ju antagligen Och jag, hade jag ni bara, kunnat ställa upp på det? Tor, ehm, um, Jag tror inte det, jo <laughs> jag jag, alltså Tova ja, so, du har ställt jo. upp för mig många gånger med grejer, så att jag hade nog varit tvungen. Ja. Men jag hade inte velat. Men, då det, <laughs> men det, är också, det beror på, jo ni hade nog ställt ja. upp faktiskt. Ja, men jag men vi tvungen. hade ju missat eh, Grammis kanske. I alla fall starten. Eller ah, var, det. Det var ja. Grammys, Men har man någonting fan. att göra så är det ju lättare att säga nej. Ah. Alltså, sådär, eh, men, men om man är hemma bara och degar, då måste ah. man ju. Ah. Och framförallt om man inte är redo med en, med en bortförklaring. Ah. <laughs> man vill ju ha, ja, man, egentligen. För att slippa sådana här saker mm. så borde man ju ha lite så här, en bank mm. med anledningar, så, som greven har. Ja. Han kör ju att de just ska göra om i köket. Där funkar mm. Det funkar Så han är riktigt bra kök. Så de gör det i köket idag. Ja. Hinner inte. Nej ja. men kul. Men det var, om vi ska snacka lite om Grammis också så var ja. det ju Ja, berätta, jag missade ju hela skiten. Ja, Får med... jag bara en sak till om PG där? Ja. Om man väl har gjort en sån Någonting sånt för en annan människa. Då njuter han efter. Då mår man man efter. Bra. Ja, så då har då det bara, ju det kanske det bara att Och så. det här, nu är ju frågan. Gjorde för sig? Nej, det Men det finns ju vissa människor som, som vi känner som gör tjänster som ingen ber om. Ja. Men som gör att det känns som såhär, fan, han gjorde det där ja, sist fast man exakt. inte ens bad om det. Man vill sätta folk i tacksamhetsskuld till det. är en bra är manipuleringsteknik. Ja, ja tycker vi ska granska PG. <laughs> Nej. Det kan ha varit något. Ja, PG ja, jag har ju faktiskt varit med på scen en gång utan tröja. När vi ja, körde det, ja. i han kanske vill ha fler sådana sessions? Nej men, var det... Var det var det... Ja, men... Det var i skoterfestival, ja, va... i... Uh... Jag blandade ihop Skara eller liksom. Nej det var fan KIL! sjukt gig! Ja, nej. Jättekonstigt var det, det. Ja det kanske det utanför kanske var. Karlstad eller Karlskoga där typ Det var, okay. det var galet gig Det var speciellt ja. Vår loge var i en husvagn Ja mm. mm. Eller husbil kanske det var mm. det, det var en speciell Det var när vi, när vi var runt varenda jävla dag, körde mm. mm. Och någonstans. vi fick, vi åkte dit var det inte då vi åkte med en konstig limo också? Rosa limo till stället? Jo, kanske. Och så bodde vi på en Va, liten det camping. Den? Jag tror att det var en limo. Jag har för att vi åkte limo. någon sån här delfinbuss då och tänkte så här. Det kan att det här varit ha varit så för sig. Ja, ah, det Vi, var ja, vi länge har länge varit sugna på delfinbussar. Ah, ja, en liten större. Kan vi visa en sån här delfinbuss? Som vill jag ha. Det är någon som tittar. Kostningsjävlar. En lite större sån här uh, mini... Mm. minibuss. Inte så snygg, men... Inne så skulle man kunna göra det riktigt jävla nice. Ja men det är mm. högt i tak också, man kan ja. ju stå i dem där Och nu när Tor har tagit körkort så, så ser jag ju fram jävligt mycket eh, mot att såhär vissa gig Kunna av avlastas mm. och kanske kunna sitta lite och, ja. och hänga lite Ja ni får ju um. säga nu om ni vill att jag ska ta, jag har ju inte tagit det för jag har ju vetat Största anledningen är att jag vet, jag hade aldrig kört Nej. För DJ Hunk hade körkort, han körde tre gånger mm. Mm. Och en gång somnade han. men han körde tre gånger <laughs> Och det är, det är på många gig och många ja, år liksom Men också såhär i ja. vardagen, vi har en bil vi hyr ja. ihop Så mm. att det så här, eh, eh, och, och då hade vi fått dela på den, alltså så här, vi åker ju ändå med varandra oftast när vi ska någonstans ja. ändå såhär Men.. Eh, och jag, jag har ju växt upp utan bil så jag har inte det där riktigt behovet som jag tror att, att man hade haft om man alltid hade fått skjuts typ när man var liten mycket och sånt Men samma, samma här också, ja. samma här. Så Mycket jag jobb! Också tagit så sent. Mycket jobb för att inte köra så mycket sen liksom mm. ja. Men hade man haft, alltså så här, jag kan jag tänka mig, hade man liksom haft en bil redo och så bara så, här, fan jag vill köra den här nu. Mm. Men jag har alltid känt att, då fixar man det Jag liksom. har alltid Aj. känt att den dagen jag, du vet man ser en bil som blir så blir det här, I want this cars. Mm. Mm. Då kommer jag typ tänka så här, jävlar. Eller typ ja, om kör. vi säger som jag, när jag har ju flickvän och sånt, då vill man ju väl skjutsa lite och sånt där. Jag man får ju lite fuss. mer Lite mer jobb, men för mig själv så... så, så jag tycker det om att åka runt liksom. i bil ja, Ibland kan jag åka runt bara, speciellt när vi hade den här Marsan med Monster-stereon Då åkte jag ju runt och bara listade i fyra timmar ibland, mm. i stan Ja men jag hade... Global warming! Direkt Brum, efter ursäkt. jag tog den, då jag lånade jag pappas uh, bil, elbil då, så mm. inte global warming Så hade vi en kväll när vi bara brände omkring också, mm. hela kvällen, as-nice Musik mm. i bil är en jätteviktig del mm. av mitt liv det är, det är roligt faktiskt Men, ja, men nu, vi nu släpper Grammys. vi fan körkortet, nu här jag har Grammys. en riktigt juicy lite, liten nugget från, ta, men, ta äh, men den tar vi sen ha? Vi börjar med Grammis det, det är mot slutet på Grammis det här händer Okej, men Aha. ta det ändå steg för steg ja. eh, Liksom hur, när ni kommer dit och det är mattan skit, ja. och skit Vad är det venta, som händer? För, Först gjorde man ju onis också vad hade ni på <laughs> uh, <jag> er? <körde, laughs> jag, jag körde en outfit som jag kände att den här, den här är sista versen på, för att jag märkte att det hade blivit så här. när man tvättar ibland så kan det bli trådar på skjortan där nere ja. Och så mm. när jag varit typ full och stått någonstans Så bara vad fan är det här? Så har mm. jag alltså dragit. Ja. så dragit. Så jag inte allt allt drog bort? Jo men när jag kollade i alltså, solskenet på den, jag bara vad fan det är såhär maskor eller vad det heter. Ja. Så jag bara, fan pin. Det är pin. Och sen så bara, jag har inget annat, äh, jag tar den så, och har jacka över. För det där är ju, ja men det där är ju intressant för att, nu säger jag intressant, jag kommer fortsätta göra ja, men, det. men intressant Det är saker som är intressant. Är intressant. Och jag tycker att det är typ det som är kul med i, i, i jorden, man går runt och tänker såhär, det Men det här är väldigt här, många saker man säger ofta om man vill tänka sådär. Ja, men exakt. Eh, men exakt, du har ju sökt flera ja, gånger. Exakt, eh, exakt, exakt. Eh, men eh, vad var det eh, du... Något outfit, jag jo, ja, men såhär, där, Det där pratade vi om typ i första avsnittet. Det typ, här när man väljer outfit. Eh, att man inte vill ha något... Alltså man kan, det finns olika problem där. Man kan ha liksom, antingen att man har något som man trivs i, så jävla bra. Men så måste man ändå tänka, speciellt när man ska på gala. Såhär, mm. Fan, jag kan inte ha samma som jag hade på... Nej. Alltså så måste man ju tänka lite. Ja, absolut. Eh, men, men så sa vi också så, ja ah, men det inte så många som går runt och tänker på det. Fast jag tänkte ändå såhär, det är fan många som tänker på det, för jag tänker på sånt. Alltså om en, jag kommer ihåg när vi var yngre så var det någon så här tjej som hade alltid samma, exakt samma byxor. Mm. Till och med redan då. Kan var det tänka. Miss Sixty eller? Ja. Ah, det var en klassiker. <laughs> då tänkte vi så här: fan hon har alltid samma. Eh, och och det det, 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 sån vill man inte vara, men jag tror inte så jättemånga så här fokuserar på vad vi har på oss, men just såna där maskor, eller vad det heter ah. som du sa Det ser ju tjejer om man har, ah. och mm. tänker fan han har ingen stil. Men jag... Så det måste man ju, men mm. där väljer du det. Ja men jag, alltså jag, jag kan känna, med min, min outfitproblem handlar mest om mig för jag bryr ja. mig inte så mycket vad andra nej, nej. tycker om min outfit nej. typ. Nej. Eh, däremot tycker jag det är kul om man har något som är nice och roligt. Alltså, mm. Men, men där Nej, med för din egen skull? Ja, men det med masken, jag hade en, det är faktiskt det bästa köpet jag har gjort. Det är ett tips till alla killar, för tjejer har ju koll på sånt. Mm. När vi jobbade på Hollister så lärde man sig att man eh, ju kläder. Mm. Om man inte hade strykgrej och sånt där. Och när jag steamade och drog lite så här, då blev det rakt. Jag tycker mm. inte den där steamern är så bra. Jag säger att då. det ja, är mitt är, bästa köp. Du gillar säger. ju den, men jag köpte ju likadan och jag är inte lika... Jag, jag mm. kör den ibland, men jag tycker inte den är lika effektiv. Jag kanske gör fel. Ja, men du måste fråga... Mm. Jag såg, jag faktiskt Tychlig såg... Rymmer, på då. midsommar när jag såg ja. Ida, din tjej, göra. Hon hade ja. en specialteknik ja. och jag mm. studerade handledsrörelsen där. Ja. Okej. Okay. Det var ju väldigt likt när hon... Jag inte gör på tors. Vi, vi kör ju med steamer. Ja. På din pung kör de Vi steamer. kör ju med steamer hemma hos oss Aha. och det är funkar det är faktiskt jävligt bra. Ja, alltså har man en tröja bra. som är skrynklig eller, eller är något på, så kör man den, då blir den som ny. Jag tycker ändå, jag tycker ja, ändå ja. strykjärn är mer effektivt, eh, men, men det är jobbigt att hålla på med. Ja, det är varit mycket skönare, jag har men jag inte tycker steamer är stryk men, men, men tillbaka, jag menar inte att jag, man, jag går inte runt och bryr mig så mycket om vad folk tycker. Jag bryr mig om hur jag mår och jag mår bättre om jag har någonting på mig som jag tycker att jag, jag känner mig lite nice mm. äh, Och trivs i och känner att det här är rätt, det här är jag. Så ja. vill man ju känna. Men om man har masker på någonting som man tycker att man, är så, man trivs så jävla mycket i, liksom, mm. så, så måste man ju ta beslutet så här ska jag ha masker? Det kanske man inte vill ha. Men jag trivs så jävla bra i den här outfiten. Så mm. det var där du hamnade Krilla. Ja, det var mer att jag bara äh. ja. Och sen så tyckte jag att det syntes inte typ Nej, jag tog mm -hmm. ändå. Men vi började på din outfit Johan. Okej. Okay. Du började snacka om att du... Jag bara skoja, förberedelserna. Och, ja. och jag, jag kan lägga att till att, att outfit-valet där var att... <laughs> vad hade ni för outfit? på ja, Jag hade, hade på bara en svart skjorta och jeans och eh, öppnade upp så man såg lite bringan. Mm. Nice. Och körde en, en jacka jag har ofta. Jag körde också safe. Sen några Michael Jordan-skor. Safe hade ja, safe mina eh, Mina favoritjeans, yeah. de har jag väldigt ofta. Nästan oh. Miss 60-nivå. Mm. Eh, <laughs> sen körde jag en vit eh, linneskjorta, armad. Men så, så eh, tog jag tillbaka min sån här, eh, ni vet, eh, svarta lite så här mocka... Ah. Jacka, den är, den är inte riktigt inne längre. Det finns en ny modell som är lite bättre men jag har inte köpt den. Mm. Så jag tänkte, kan jag ha den gamla så tror folk att det är den nya. Ja, ah, det är så. Det senaste. <laughs> eh, så det funkade tycker jag. Och jag känner mig trygg. Kände ja. mig trygg. Och sen också outfit-grejen kan man tillägga att jag kollade typ en kvart innan jag skulle gå. Mm. Mm. Jag, med. Vad, jag ja. vad jag ska ha på mig. Ja. För att det är inte så hög prio. Nej, nej. Men sen när man väl står där tänker man såhär, Alltså fan man kan ju inte ha det här, eller mm, såhär, att, så att var vissa saker också. blir lite såhär ja. För att man typ, jag hade inte tvättat så bara, fan inte så mycket bra, Nej. så tar man bara något. Men, men just, jag, jag blev nöjd Just därför som du sa, att man är i sista sekunden, då är det bäst att ta ett safe ja. Alltså ja, väl, något verkligen. man vet man trivs i ja, ja. För tar man nåt jävla outsiderkort i det läget så Nej. går man runt hela kvällen och bara Fan det här är inte är jag, vad håller jag på med, jag är, är ful i dag Många andra tar ju mer än en kvart på sig Ja, men ja. vissa, jag vet att vissa är ju inne på, eller väldigt många där har ju stylister och väldigt många köper outfits alltså kanske en månad innan Och jag tycker om det! Ja, alltså det jag tycker nice. det är kul med folk som tar mode på allvar och vill vara coola ja, och mm, se snygga ut Ibland det kanske det. de inte gör så snyggt Men um, överlag är det en rolig inställning Jag tycker, ja. visst pratade du om l galan där? Den är, det är ju en modegala mm. Så det är klart att folk ska ha outfits Jag kritiserar inte, jag tycker bara det är kul att studera hur, hur jävla mycket folk jobbar för det Presse, mm. kan du sitta still? Uh. <laughs> Nej men sen i alla fall när vi kom dit... Det är ett jävla eh, där, borta. Prasslar ja, där borta. Ja, men prasslar i hörnet, vad gör du där borta? Jag kan inte tänka, det är högre brass... BRASSEL! Onanerar! Nej! Nej... Nej vad men, sen kom vi dit i alla fall och då skippade vi röda mattan, som jag har gjort rätt många gånger. De sa såhär, 'Please, det vet du, kan ni, kan ni gå på röda mattan?' Och så sa vi, 'Shit, det kö' Mm. Och så gick vi runt och så letade vi efter gratis... Oh shit! Frasse, go fuck you! Så här, kliade. Kung, men, då, men så letade vi efter såna där, lite, om det fanns lite snittar eller, eller sån här mm. champagne naturligtvis. Det men, men det var redan slut. Mm. Så att det, det fick inte bli något. Men det är faktiskt okay. rätt sjukt den där, för om vi skulle ta det i ordning här då. Jag och Chrille vi tar ju nu Uber dit, glider dit. Vi, jag tyckte vi tog en bra tid idag. Mm. Eller den här gången. Det var ingen stress, vi bara, vi rullar dit. lugnt För man undrar alltid lite när man ska komma. Mm. För om man ska yes. gå på röda mattan, vilket mm. vi, vi slutade ju med det för några år sedan, men det är inget statement längre, Nej. vi skiter ju i det. Alltså hade du ja. varit med var ja då kanske vi hade tänkt, eh äh, vi kör fan en bild så kan det bli ja, kul. Ja men då hade vi tagit det när kön är slut ja. och alla har gått in. För det står ju ändå kvar där, men ja. folk står liksom och kör för, det är monsterkö till den här röda mattan. Mm. Och när det ändå bara handlar om att ta bilder, Så kan man ju göra det efter Men det betyder alltså att de som Står i kön De kör för att få ta bilder med de här Media. tidningarna ja. Och vi har ju insett det att det spelar ingen roll om man tar bilder med tidningarna De syns inte Det är möjligt att de, Vissa kanske alltid så här märker att de dyker upp i tidningarna om ja. de är med och vill det Min moster ja. brukar ju se när vi är med där för hon kollar ju dem ja. i frisör Men vi har ju blivit tagna Alltså de har tagit bilder på oss på de där grejerna i många år ju När vi har väl har gått i de där, men då har det inte varit så mycket kö vi har tagit Men när vi väl, typ på Rockbjörnen var det ah. inte så lång kö, då kunde man lika gärna ah, gå eh, Och så har vi liksom inte sett de bilderna någonstans Varför alltså, har de inte en sida de bara till, och och med, upp till och med ähm, äh, letat efter dem mm, har, ja, vi, har vi gjort ja. Jag tänkte man kan lägga upp något på Instagram typ. ah. Så finns de inte på internet Och alltid fula någonstans. när de väl har tagit dem Det känns som att, jag undrar Är vi fula? Som vi blir på de bilderna Det kanske vi är Ja. Eller, eh, vet vi bara inte hur man gör på röda mattan? Det, det är så här, står vi fel? Ja, men jag, jag tror att det finns en, alltså jag tror att det är en, äh, en konst. Äh, oh. Alltså för att ibland får man ju upp eh, i, på så här reels och sånt på Insta. Mm. Då är det typ såhär, how to look like ja, a confident ja. man. Ja. Och då är det typ såhär, typ så man ska stoppa in, du vet, som den där TV, amerikanska TV-reklamen när man hade tummarna instoppade ja, i fickorna mm. och händerna utanför. Det är De så här, är så så Det finns såna posters, så här, ena benet framför. Ja. Och så ska man, vet ni vad man ska göra? Det kallas för smice. smice man ska le mm. med ögonen. Oh. Alltså munnen ska vara stenhård så man inte bryr sig, men så ska ögonen... Men så, liksom... så det, det där kan ju inte vi, men det är de två sakerna. Sen typ nummer så tre, jag har ett annat också. Och snyggt Thor. Jag har ett annat också. Det, vi, det, det har nog att göra med att vi inte har vet hur man gör. Absolut, 100 procent. Men också nummer tre så känner jag att så här fotograferna är dåliga. <laughs> ja, många är faktiskt Så, så bra. De, de vet inte hur man tar en bra bild på röda mattan. Nej, men för... Faktiskt, ofta är det väldigt konstiga vinklar. Ja, ja, det, är det, ju. det är vinkel såhär snett ja, under från sidan. Och vi ser såhär bleka ut, det är inget bra ljus, vilket det borde vara. Det blir ju när vi går dit själva och tar, mm. då brukar de bli snygga. Men ja. det kan jag ändå säga, som jag har sett när de andra höll från Grammis, mm. just den här Grammis. Då Vår tänkte säkert. jag såhär, fan det såg ju bra ut. Ja, ja. För det är såhär mörkblå bakgrund och lite bra färger. Det var snyggt där idag, eller i år. Med, med, ibland när man har stått där, som, som vi säger, då, då blir det så här: shit vad fan är det där? För grejen är ja. att när vi tar när vi tar bilder själv där ibland när vi har gjort det, då känner man, då kan man hitta en vinkel som man tänker så här. ja ah, men om den här kom upp i en kändisblaska, ja. hade det sett lite snyggt ut. Jag då? fick ju en gång faktiskt på Grammis, grabbar kommer ni ihåg det där? Sverige, eller Stockholm, vad fan var det? Åtta snyggaste singlar eller vad? Ja just det. Mm. Jag, mm. Grabbar, jag och Avicii. Enda gången faktiskt, vi så, har varit med Selma på det, Då var det en Grammis-bild, ni hade Dressman-kostym ja. typ, såg ut som en jävla businessman som ja. skulle vara istället för fashion Riktigt. DJ Hunk kom ju en gång när det var ja. eh, känd i sveriges bästa sexpack eller mm. något sånt där mm. Så var ju DJ Hunk, när han stod på en sån här gala ja. Så vi kanske borde köra dem igen, nu kanske vi får lite såhär... Eh, mansgrejer där Ja, ja. Vem faktiskt, vet? nu när vi är äldre Så står det shit, ja, Vi var ju korta. lite unga där när vi gick på Muntuppar mm. Man, ja, man såg ju liksom, det blir lite såhär liksom småkids ton, Kanske blir bättre nu när man får lite mer eh, käke. Mm. Mm. Ja, lite skägg och sånt där mm. och, och lite rispor i fejset ja. som... Och Rynkor som Henke klär vi, Jag tycker vi klär oss lite bättre nu också, när vi var mindre ja. så, då... Ja det såg lite risigt ut ibland alltså Vadå ja. du hade ju ofta acne-statements Ja, ja. när vi hade kostym Men det var ju Det var, det var ju galna kul. Vi, vi trodde ju att man skulle ha kostym ja, det varje gång var det var event Men det var ju, jag, jag tyckte det var... Jag alltså... låna min brorsa som hade snygga att det var någon som sa till mig någon gång och trodde att det var så här för att vi, hade, att vi var typ rika Och då tänkte jag såhär, ah, fan, vi ville bara vara typ som NBA-spelare mm. Det kom ju en regel för i NBA, i basket då, att eh, man var tvungen att vara välklädd innan match För mm. det började bli för mycket eh, såhär hiphop fashion mm. tyckte, tyckte de ägarna och sånt där De var rädda mm. för businessen Ja, ah, att det blev för mycket liksom eh, gatan Ville ha det mer klass. Och då blev det att NBA-spelare började komma med kostym mm. Så vi tänkte med den vinkeln, alltså fan vad kul att det var sharp, eller du så här mm. som dem. Men ja. så trodde folk att det var så här, shit, stek! Ja. Och det, ja. det vill man ju inte vara mm. liksom på den... Framförallt så, så, det. så är det lätt... Alltså, det var, det, vi hade inte så snygga kostymer nu. Nej, jag hade, äh, vi köpte liksom billiga och... Studenter sen hade jag, mm. jag kommer ihåg, jag skräddarsydde någon, någon gång, då blev det mycket snyggare liksom ah, men mm. eh, jag jo, gillar vi... ju frack, det är min grej Det, så... det, det hade jag gärna haft på galorna varje gång det, <laughs> kul, jag, jag, jag tror fan vi kanske varit... ska börja ta tillbaka det där med kostym. Ja, ja. Det hade vara kul. Någon gång. Ja. Om vi går på någon riktigt bra gala. Men det ska vara riktigt bra då. Mm. Mm. Men, eh, nog om kläderna va. Nu går vi vidare in på Grammisfesten här. Nu ja, har vi stått vidare, oss, och, nu, ja. nu har vi sett den här kön och tänker så snabbt. helvete, så går vi förbi. Ja, jag har en fråga ja. jag faktiskt eh, undrar, men jag kan eh, flicka in den när det passar. Okay. Du kan köra känns... den direkt om du vill men... Ja men det är om du ska berätta innan middagen eller om ni har Nej men det. som Krille sa det så fanns det ju ingen fördring kvar så då får vi stå Då står vi med Aron Choppa eh, cool. Shoutout, riktigt mm. skön snubbe ja. Står och eh, och slut får vi en drink, sätter oss ner och sen så var det en trevlig middag eh, Vi väntade lite på alkoholen där, jag och Krille gick till baren, det var skönt mm. Vi tog en... Keba Libre Det här är en nya Tor Vadå? Grammis Jag har sagt det två år i rad nu Kör, alltså sen när man kommer till Grammis Ingen bryr sig om vad som händer på galan. Det är bara en fest. Mm. Så att skriv vilka som har vunnit bara på skärmen så får man gå fram och kolla mm. om man bryr sig. Som då tror vi kör vi fest här. Ja. <laughs> för alla bara mm. vänta på pauserna. Ja. Men, men jag och Krille, vi gjorde en smart grej. Mitt i galan då kliver jag och Chrille och går till sidobaren och så står vi som två så här, helt själva. Noll kö nice. och så stod vi bara och beställde in precis vad vi ville ha. Ja. Skit nice. Fan Och jag nice. stod där så hade jag ena benet uppe på en ah, pall. Så ah, det blev okay. såhär mans... Ah. Jag lutade mig lite mer Jag visade glider, dominans. Glider vid vid blicken, ser ja, där som två ja. jävla Och skeper. vi körde vi kuba körde Libre det var jättegott. Ja, det var ett järn, och det behövdes järn, också för det var varmt och det var tidigt på dagen och vi hade typ inte ätit än mm. och det kom in bara sån här kaninmat när det väl ja. mat. Det var <laughs> det som var min fråga, vad var menyn? För förra året när jag var, var med, bättre. då var det 100% vegansk. Med små portioner. Men den var bättre den här gången ja. men det var ändå... Små. Men det var också, det var i alla fall mm. vegetariskt och väldigt lite. Okay. Och det vill jag, det, det, nu kommer vi senare på kvällen, men det hände förra året med. Den där kosten, när folk inte är vana, Ja, ägg, äggmök, alltså ja. det var någon. Var du pruttar igen? Det var, du inte jag... Kommer inte ihåg? Oh, nej, jag var. Så, kommer inte ihåg? Det var ju äggmök, alltså, vi, vi sa ju till och ja. vem Men första gången var ju det sjukaste Nej, nej! Var det ännu värre? Nej! Va, fan, ja, just den där fan ja, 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 just alltså, det! På efter. Nu kommer alltså, jag ihåg, Det ja. var som Ja, och sen när vi var eh, där vi var efter sen på Rockbaren ja. På Hells, alltså det luktade mm. så mycket ägg Och andra, eller inte andra gången, jag skulle säga sjunde gången äggmöken kom mm. Då var det så nära så att det var precis som att rövhålsmynning var, min mun var en rövhållsmynning. så nära, ja. alltså det var liksom, det, jag kände värmen och jag kände... S Röven pipar. är ju som en mynning Nej, men, så här. Eh, ja men jag kan säga vem jag... Den jag vet jag inte. Hela Nej men alltså den kom in och jag kände så kraftigt att jag kände att det kom in i båda näsborrarna. Alltså det var liksom... jag kände att oh, det var lite starkare i Alltså för det var så mm. ja. nära. Men, men det luktade det var, se, alltså ju, ju längre kvällen gick ju mer ägg mm. kom det. Och det var runt vårt sällskap. Och vi vet ju att om det var någon av oss skulle vi ju erkänna. Ja. Och plus att jag känner alltid att man kan inte lägga, man kan inte lägga bland folk, det är ju för Så ni, ni har en... en vi har en, en ledtråd. Misstänkt. Ja, eller egentligen två, men den sista, som jag vet inte om jag minns det, men den sista möken gjorde att jag vet så såhär, okej, okay, ja. det var den. Ja. Men, men säg vem det är så bipar vi. Nej, nej, nej Jag, jag nej. måste veta. Okej, okay, ja men vi kan ju säga att jag vet att det var ju, eh, eller ja, det var ju på sista Men, det här hade... får ju mig att tänka direkt på tillbaka också på att det här med Sig, att man fick röka inne förut eh, på fest Som vi pratade om i, var det första eller vad fan vi pratade om? Eh, det hjälpte ju de här lägena förut alltså, ja, För det luktade aha. så mycket rök, sen så gjorde de väl någon lösning på det där när, när för att det blev ett problem när de tog bort ciggen Att folk går runt och pruttar! Ja alltså, men jag fattar inte! Bara för att ni är fulla nu säger jag åt här. Lägg inte prutt! Jag kan alltså vi är här för att ha kul! Mm. Och man vill vara lite nice liksom. Kan, ja. Det är fest. Vi ska vara, folk vill vara snygga, Vi ja. ska lukta lite gott här. Skön stämning, Lägg inte prutt! Men på fest! Jag, jag vet en, Spara en sak. Spara toan! Jag vet toan. en sak. Ibland. Det är tjejer. Ja, det är det. Men oavsett... De tänker att, då om det är ett gäng med grabbar och, mm. och alla är såhär uh-uh-uh och sånt med bärs. Om en, så en tjej går och, och så ja. lägger de en liten musfis. Men, Eller inte, nu lät det som att det var, ja. men alltså. Det låter... <laughs> men <en liten> <laughs> de brukar inte lukta. Nej men såhär, <laughs> det var liksom en liten såhär Om en tjej bara lägger en sån enkel liten fis. De kan lukta och när det är sån där ja, kost. 100%. Ah, ja, ja. Specialkost. Men sluta, av, oavsett kön. Mm. Alla människor. Men killar vet Luta man ju gör så. är inte på fest. Ni kommer ju kanske undan, men ni förstör ju faktiskt festen. Mm. Det, är det, alltså, det var lite kul, för det var ju faktiskt eh, referensen eh, när dansa är kul med Förder och supa kom till. Då vi, jag kände lite så här: fan vad kul om ljudet känns lite som, man är på fest, det är nice, och sen så börjar det lukta brutt På dansgolvet? Det, det är hela referensen det dansen kul, det är... och det tycker jag den låter som! Ja. Det låter så. Jag tycker det är så jävla jobbigt när man står och pratar med någon Och har kanske en bra konversation, kanske någon är i skivbolagsbranschen ja. eller... Musikbranschen, så bara står man och pratar om något bra mm. Och sen så kommer den där jävla lukten! Mm. Och så vet man att båda kollar på varandra och båda känner men man typ orkar inte ja. bara vad fan, vem har mökat? <laughs> Exakt! Mm. Och så bara det, man bara, och sen Aa! efter ett tag så bara Nu kan jag nu måste jag ju säga något alltså, Utroligt, så här, alltså. ja. För det är för sjukt det Och då går det är det någon runt där trevligt här Känns verkligen som att det blir så ofta på Grammisfest ja, och andedräkt också är ju det, det är ju redan ett problem, att så här, För att det är så hög musik mm. Och man måste stå nära någon för att ens kunna prata ja. så Ropa göra typ ja. Ja. Så, att, och, och, så att det är mycket så här, saker som rör sig här, det är ett face nära, det, är så här, det kommer lite spott ibland för någon att någon pratar för högt och ja. nära. Och så bara mitt i det här, det är massa, det är massa ångor runt en när man är på fest. Mm. Och så bara kommer det, så börjar det komma någon jävla, det är ett brunt moln. Det vet du ja. som i våran äh, sketch ja, äh, med Farclasses. De har haft där, där kör vi blå rök och sen på Frasse kör vi brun rök från munnen. Men det, jag mm. ser att det är den där bruna röken. Mm. Den börjar dyka upp här ja, i det här mm. området här. När jag står och pratar med dem. <snar> men det var förfärligt. <snar> Mamma. Och det var, det, jag, jag skulle säga att det saboterade en del av kvällen. Eh, man blev lite full, <snar> ja. då, sl då slutade man ju bry sig. Men det var ju fortfarande att man ju det man höll på med <snar> ja. flera gånger under kvällen. Det kan ha varit att man var på väg mot en business deal. Ja, ja. Mm. Och så glömmer man vad man pratar <snar> om. För ja. Det, ja. Då, det, det bara, var, riv skit. kontraktet. Ja. Men jag, jag, det jag tänkte säga, en gång har jag faktiskt gjort, det kan jag erkänna. Och det var på en nattklubb som vi var på ihop. Och så skulle jag till toan och så var jag asfull. Så tänkte jag sen när det var crowded. bara äh! Och så gjorde jag! Och vet ni vad som hände efter? Jag fick ångest! Ja. För jag bara va? nej! Du här så här kan jag inte göra! Det här måste folk sluta med också. Ja, och då kände jag, det för mig räckte ett misstag, ja. en gång! Jag bara, nej fan, så här kan jag inte jag mm. hålla på! Och så gick jag ju på två och pissade liksom, och då kan man ja. ju släppa sig men, men jag gjorde jag testade! Jag ville se, jag var... tror va? du Alla gör ju det ändå typ! Brungädda! Ja, brunjädda. Men jag vet inte, jag tror att min var rätt... Eh, Chill då, för jag hade inte ett specialkost <laughs> Min vad det är ett bra uttryck! Men, vi ah, kom ju här om dagen, det var ju när vi var i Uppsala, så såhär, mm. jag ba, Det var länge sedan man hörde brunjädda, så bara kom det där i bilen ja, Och Jag har aldrig hört bara, det kom man tänkt tillbaka, det, det var när man var mindre Men så. jag trodde att brunjädda var liksom gammelgäddan i Nej, ja, det är en riktig fisk det är ett ord för brutt. Aha. Jag trodde det var såhär 'Yes! är grabbar, vi fick upp brungäddan' <laughs> Jag trodde det var också det. Jag tror <laughs> du Har också du också. lagt en brunjädda, liksom. Det är prutt Jag förstår också det Jag förstår fall, jag kommer ihåg det från uppväxten men det, det kanske är för att man var nära Palle Ja ah. ah, men, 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 men åter till eh, efter att vi stod och ja, tog lite Kuba ja. ni drog vid, eh, Nej, det, det tog var, slut och, och sen drog ni vidare eller? Kuba i baren Vad är vad är Cuba Libren? Det var... Rom och Kola, det var ett jag. moment, ah, tog, okay, Där vi jag. bara kände så här Nu må vi ah. För nu slipper vi sitta och svettas och ens bry oss om den här galan Och så kan vi ta det vi vill ha och dricka var var ni när ni fick beskedet i WhatsApp att jag hade körkortet? Kommer jag faktiskt inte ihåg för jag var... Det borde varit där Ja vi någonstans. var väl där någonstans. Men... Eh... Nej du skrev väl dagen efter? Nej det var samma dag mm. Var det det? Mm. Ja Men vi var... jo det kanske var innan vi ens åkte i och för sig var det ju Ja det kanske det var Det var klar det nog det, det var det nog fan ja, Så skrev vi grattis då Just det. Ja, men det, annars var det kul Vi träffade många, många personer man inte träffar så ofta mm. som är roligt och träffa på liksom från, från andra artister och branschen och, och sånt som kan vara lite kul att snacka med mm. Vi var ju mycket med Lexell och så efter på mm. någon Show med och så blev det en och, ut ikväll. Och, ja. Ja, det, blev det en... var kul, vi hängde mycket och snackade massa Vi, Lexella är ju en vi känner bra på riktigt mm. så vi har ju snackat om kanske gästapodden gästa podden också Han var en rolig gäst mm. han, han skrev det att han satt och kollade och ville komma förbi Ja, det men, blir tittar du på det här? Victor Victor. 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 Äh, men ska jag ta min lilla grej? Ja, gör det! Det här är så jävla sjukt. När vi står på rockbaren på Hell's Kitchen, det blir så här. Vi stänger på någon chichao. Måste göra någonting mer känner vi för vi var kul. Så drar vi till Hell's Kitchen. Där har inte jag varit på länge men det finns en sån rockbar där ju. Glider upp där, står i hörnet. Där kom det väl prutt många ja, gånger. Ja, det var där kommer det otroligt. Det var där jag insåg också. Tror jag, vad var källan var liksom. Ja, men vet du vad mm. vi ser då? Då står en person i baren. Jag har ett klipp som jag kan visa för det här också. Då är det någon som klär ut sig till Magnus Uggla. Alltså så här. på avstånd kan jag förstå om man är full och inte har någon koll och inte liksom brukar se Magnus Uggla så ofta. Mm. Så kan man nog tro såhär bara för att det, det är rätt coolt att Uggla är ju så pass känd och så här är så pass egen att man kan klä ut sig till Uggla. Det är, det är liksom ganska häftigt. Det Elvis och Jackson. Ja, Michael Jackson, uh -huh. Elvis, Uggla. Mm. Det är mm. där vi snackar. Alltså till och med svårt att klä ut sig till Zlatan. Förstår ja, det... ni? Ja, exakt. Ja, det går men Uggla till. kan man klä ut sig till. Men slatan är ändå svår. Alltså det går ju. Men den är inte lika men det blir inte så likt. Uggla. Nej, precis. Alltså... Uggla, ja men Ugglas liksom, man vet, det, det är coolt att det finns någonting där. Men, men då står det liksom, det, och... och och, och Victor fick eh, filma då när jag gick fram och skulle kolla nära så här. För jag kom fram och bara alltså, shit, fan sju. Men, men tänkte inte du såhär, vänta är det ugg jag alltså, Först här, gjorde jag det på uh, avstånd men det, uh. jag var... Jag, uh, uh, det var mörkt. Och, mörkt och sen så bara, det vore bara så konstigt om han stod där och sen sa jag såhär, fan det är inte han. Så gick jag bara fram och nära för att kolla bara hur, hur pass liksom, och då såg jag såhär, shit var inte dugg likt. Men, Men det var liksom sjuk... håret, grej. glasögon, läderjacka Alltså ja. tydligt, det var inte bara samma stil utan det var Han har klätt ut sig ja. till Magnus Uggla och står i, i bakgrunden. Och, och tydligen mm. så här, så jag, för jag frågade Gud själv eh, vad, vad som gäller här och det var tydligen Det här har ju eh, hållit på ett tag nu Och det, det där förklarar vissa saker För jag har vissa gånger fått från kompisar som bara Haha, såg Uggla ute igår på köket så här. Och då har jag ju vetat om att eh, Magnus Uggla har inte varit ute Mm. Så att vissa ser den här personen Glider runt och fästa och tror att det är Magnus Uggla som är ute och ja. festar Okej men han är alltså utklädd till ja, honom kan vi visa nu, dygnet klippet. runt varje dag? Ska alltså det, det är hans stil? Det vet jag, jag vet inte, att, att, men att, vet att, inte. Han, han går ut så här Och det är liksom en, en vuxen man, det är inte någon så här Nej. som vill göra youtube prank Här är prank i klippet, Victor, jag bad Viktor filma när jag skulle gå fram och kolla, det här kan vi visa bara Ja just det ja, Men just det är ju det. likt, alltså, han är det ser ut som att det är samma frame liksom. Ja Uggla var inte nöjd. Nej. Äh, Nej, han, men han tycker inte det var, de var också Och den där, jag förstår och ju var att, inte lik nära. Men jag förstår absolut när man ser ja. bara där, och när jag såg honom äh, från där jag stod. Ja. Mm. Då, och, då, honom och Folk och som inte, som inte har, har träffat honom eller känner honom det förstår jag absolut om man tror, man har sett honom på tv för några år sedan mm. kanske, det är klart man tror att han Och inte snackar och inte går ja. nära liksom För det är också konstigt att en annan vuxen man som är över 50 klär ut sig och går ut ja. på nattklubbar Men ja. det är jävligt coolt, att du blir så stor, att sånt kan hända det, det är mitt fokus här Det är ett smicker Hur många gånger eh, på den kvällen tror ni han hörde att det var? Alltså, alltså 100, över det var. hundra Ja, hundra att, de att han, han tror jag. Var... Ah. Från avstånd liksom. Ah. Ja, men jag tror alla ah. nära. För alltså... Men som kommer fram och pratar med honom som att han är ah. Magnus. men om man härmar rösten då också. Okej. Ska bild? Men, <laughs> men äh, ja, men cool grej. Tänk att vara så stor och mäktig och ha en sån egen unik stil. Mm. Att man kan härma den. Mm. Mm. Det är svårt att kluta sig till. Det är få på jorden som mm. går och härma så mycket. Alltså Elton John är svår. Ja. Det är ju då såhär, okej okay, brillorna, men liksom, men Uggla är så tydlig i sin eh, grej, ja. att man kan härma honom. Ja. Det är mäktigt Ja det, det är coolt mm. jag skulle vilja jag undrar, All, alla, undrar, alla vill ha en egen stil, jag har en Jag undrar om den killen som var utklädd till Magnus Uggla, om det är någons pappa? Ja Tänk om Tänk men pappa måste du ja. så här, Pappa det blir pin, så vet såhär de är det kompisarna vet såhär, är det din pappa som går ut med mm. Magnus Uggla-outfit? Jävligt märkligt alltså Ja ah. ah. ah, den är tuff Jag skulle vilja veta mer om den här personen Ja ah, det är intressant, det kanske är en, han kanske typ gör Tänk om han gör shower mm. där han typ imiterar också mm. Det kanske Men jag, jag vill ändå säga då till alla som lyssnar här nu att om ni ser Magnus Uggla ute Dubbelkolla ah. Innan ni liksom sprider rykten om att Uggla varit ute och festat mm. när han inte har varit det För mm. det, det är absolut likt från håll och mm. Har man inte stenkoll så... Står han och har bord liksom, ah, ja. så mm. man här nere dansar. Ja men det är som att folk trodde att Thor och DJ Hunk var samma person. Alltså såhär... Ja, det, det, det är klart, det där var ju mer likt. Det där var ju mer mm. likt. Nej men det, det var en intressant ah. grej bara. Men, men annars så, det, var, alltså, det hände inte så mycket på Grammis. Det var intressant med att... Eh, och det är inget ont mot dem, men att väldigt många som vann priser och uppträdde var ju såna som vi snackar om att du inte ibland har koll på. Jag hade ah. inte heller koll på så många. Nej. Men de är säkert skitduktiga, men det, mm. man märker att det är en annan... Det är en, det är en gala där det är verkligen jury, mm. jurybaserat mer än typ publikbaserat. Men popularitet. ett snäpp ah. mer popularitet nu än vad det var för i alla fall, kan ah. jag tycka. Alltså ah. nu är det faktiskt... Nu känner man igen några av de nominerade, alltså ett tag var det ju såhär Men det var en som vann till exempel mm. en, en stor, ett stort pris mm. som var, hade 30 000 i månaden ja. tror jag De vill hålla kvar kredden mm. Och också. det kan man säga ja. att Frasse King har haft mer mm. i månadslyssnare än det ja. Så Frasse, Jävla du skönt. har en chans att få en Grammis ja. ja. Frasse kanske det. lyckas bli så här kreddig. Mm. och så kommer det något till slut men, jag tycker eh, den första frasse är ju jävligt... Eh, det är det ett mästerverk. Mm. Den och. är ju kreddig, tycker mm. jag. Ja, den är nice. Men det var kul gala, det var kul att vara där. Så nästa gång då, då går vi dit. Ja. Med kostymer. Ja, det gör vi. Och, Någon eh, riktigt fräsch. Så kanske vi skippar gör den mattan, men tar egna bilder. Ja. Nej, och just där däremot, den där, när vi var sen. Vi drog till Nosh på efterfest. Och sen så gick vi till Helst och den där rockbaren. Jag hade aldrig varit där. Så när vi gick in, så jag, så jag hamnade så här bredvid någon annan typ, så jag gick ju ner till vanliga, när ni gick upp. Oh, okay. Så jag blev själv, och jag hamnade typ in i en dansring. Eller såhär, jag bara, åh oh, jävlar. Och så bara, vänta, vad fan. Hur var det där nere? Det var kul? Eh, ja. Men och då träffade jag, då träffade jag en från eh, Dolly Style. Mm. Mm. Som, eh, första gången, för några veckor sedan träffade vi den med blått hår. Jag, jag vet inte vad de heter, de har ju sådana där namn. Och då så sa de såhär, kul att ni pratar om oss, så hade de sett på Johans föreläsning mm. att Johan hade något skämt där han sa något om Dolly Style. Mm. Och då, det verkar som att, sen, nu sa den andra det också. Mm. Aha, och det, har... det verkar som att eh, nån i publiken har typ såhär, haha de snackar skit om er eller något. Ja. Men Johan Aha. sa ju, jag kommer inte ens ihåg hur skämtet var. Det de var ju celebrity Survey. Aha. Ja, så var det något med Dolly Style. Och men då var så, de den sista, eller en av de i början? var jag i mitten där på ja. Södra Jag tog ju bort den sen för jag kände att eh, de, de var inte så aktuella Men mm. om de skulle göra mellow så är det perfekt mm. Men, jag det, men ju bara, jag, det var ju bara lite kul Då sa jag att vi gillar dem och det var inget ja. eh, sånt Så vi vill inte ha beef mot Dolly Style Nej De är kungar Men, men man kan ju förstå Du vet, för det har man ju ibland hört mm. om oss själva typ så här, de snackar om er i den podden ja. Och sen så låter det som att säga: oh jävla va? Det är som att någon sa nåt så ja. oskönt Sen om man orkar lyssna oftast mm. så gör man inte det, men om man orkar så bara aha men va?” mm. Så är det bara någon liten sån grej. Och där tror jag det kan ha blivit något att, någon blivit bara, att “Du vet du, på sin konsert, Dissa äh, äh, er?” det, det var ju... Det. Ah, nej, så men det så var, var det inte. och Utan nu... bilderna så blir det inte lika kul, så jag har ingen idé att säga det tror jag. Nej, nej. Men, men det var ett litet oskyldigt nej. skämt som var ja. lite kul. Vad deras eh, musikinspiration inspira var. Ah, Okej. Okay. Mm. Eh, om ni minns. Jaha. Mm. Jag kommer inte ihåg vad, vad, de, vad det var. Eller du säger <laughs> ja. det. <laughs> ja. Nej, men det var ju så här, eh, Min största eh, inspiration, när jag, eller i, i, typ Någon så där, som artist när jag växte upp, mm. eh, eller när vi växte upp, så här, var... Molly Sandén skrev eh, Céline och Whitney Houston eller någon sån där. Mm. Eh, Danny Saucedo skrev Justin Timberlake. Eh, Dolly Style skrev Teletubbies. Ah, okay. ja. ja det har det var, ja. det var ju rätt, Det var ju chill. Ja, det är lite kul. Men är... de tilltalade ju barn så det var ju bara, jag tycker ah, ja. bara lite ja, de är lite de är, är, är grymma. Det det känner baby. vi ju... de har ju bytt ut, de bytt ju ut medlemmar. Ah. Så jag vet inte vilka som är kvar men vi känner ju faktiskt de som var med ah, inte... förut. Ah, jag... Exakt. Eh, och de nu, de nya, de känner vi inte. Nej, okay. De har bytt okay. några gånger, okay. tror jag. Men vi hade väl, jag minns när vi var med i och gjorde Roadtrip, så kommer jag ihåg att Dolly Style gjorde roadtrip-klipp och sånt ja, där ja. till oss och sånt där ja, men det var ju det Jag lite. kände att den blev inte den Eftersom den inte var så aktuell så gick den inte hem lika bra som de andra i Service mm. Jag tog inte med den sen Så det är lugnt, Dolly ja. Style mm. Ja, vi skulle väl köra en Mello-special någon gång? Ja, ni mm. den och vi ska Och vi skulle också köra en NBA-special ja, det, det kan vi nice. bara snacka i natt Det har vi inte tagit än i bilen Nej. Det är bara så jävla skönt alltså, lyssna nu Jag tror ju inte att Warriors kommer vinna Game 6 För jag tror aldrig det jag vill för att om jag tror det, då kommer det inte hända. Mm. Så jag försöker alltid tänka... Nej. För jag hejar så mycket Warriors. Jag tycker det är så jävla mycket roligare att följa NBA när de är med hela vägen. Mm. Förstår ni en final, eller conference finals, och allt det där? Med Steff och dem liksom. Det är ju, det är ju, det är ju häftigt att se. Ah. Så att jag hoppas ju på det. Men det, de känns jävligt svaga i år. De har mycket mindre bredd. De har, ingen, de har inte den här... Liksom, och de var ju inte så bra under säsongen. Det var strul med borta matchen och allting. Men nu när de vann i natt, nu är det game 6. Ah. Och det, då kan man ju helt plötsligt bara tänka om, för många, ofta tänker man såhär 3-1, det är så svårt att vända. Mm. Men nu, det är en match i taget, nu är det 3-2. Nu är det exakt som att det har stått 2-2 mm. och så vinner, eh, vinner eh, Lakers, säger vi, matchen i natt. Då har de 3-2, då blir det ju som när Kings mm. tog 3-2, mm. eller de gjorde game 7. Mm. Så att såhär, ah. nu är det bara att komma till Los Angeles, tänk om de vinner den här. Ja, nu är det ja. Game 7! det här, När det här, när det här släpps så har ju det hänt redan. Ja, och jag har en prediction, jag släpper nu. Och du ja. kan ta det lugnt Johan, Nej. för Warriors vinner serien. Mm, okej Tor. Fan inte jag kan säga att våran... ge dig... Alltid när Tor tippar går det åt helvete. Nej, Fan, sist, sist jag gjorde det blev det helt rätt. Ja. Ja. För sist snackade vi om Game 7, Kings, Warriors. Jag ja, sa att Warriors tar ta den också. lätt. Ja, men det var ju för att jag inte vill. Att, eh, jag vill inte tippa hade på dem jag hejar på. i alla fall. Jag visste Jag att att är när, vi, när där. vi snackade här i podden förut om tidigt på säsongen, mm. eller tidigt i slutspelet, vilka som skulle vinna. Där har ju det rykt, vi som sa mm. eh, Milwaukee. Det var ju Janne skador. Men det var ju som... skador och strul och mm. nu sparkar de coachen men... men eh, om man ska säga nu då? Ska alltså, vi dra nu? Ja, Denver faktiskt. är starka alltså. Denver... <laughs> Denver jag hoppas också. jag. Men det sa vi då också. Ja, kom det ihop. sa vi. Och... Eh, du sa Boston Jag bara, sa Boston som ligger risigt till. I, ligger risigt till. Ja. Jag tror ändå de fortfarande vinner. Men mm. eh, ja, Boston men Det, har, det har varit ett jävligt bra eh, slutspel hittills och ni som inte följer NBA eller basket, jag tror till och med ni hade tyckt det var kul om ni kollade. Men kul grej Faktiskt. med Boston, mm. att om de åker ut nu, mm. eh, då kan det bli att Danilo blir nyckel nyckelspelaren nästa år som gör att de blir tillräckligt mycket bättre för att gå hela vägen. Han, och det spelar, är kul alltså för i, han spelar alltså i Boston ah, med skadat Det är ja. vår kompis. Då får han en jävla ah, bra, bra läge. Verkligen. komma in och, och fylla i så bara, fan det här är skillnaden. Det kan bli kul. Och, och, och apropå basket så eh, ska vi faktiskt sticka och spela basket direkt efter det här. Ah, det är därför vi sitter i gymnastikkläder. Ah, exakt. Gymnastikkläder är ett bra uttryck. Och det är många som ah. har frågat om, eh, om när vi ska lägga upp något med dunkboll och det har ju varit så att vi har haft lite skador. Mm. Johan opererar knät, sen opererar jag axeln, Tor knät. Mm. Vi börjar bli veteraner. Jag, så så jag, vi får... Jag, snart jag kommer det komma och, något dunkboll. Jag vi med Murran kick. igår och eh, då tänkte jag på det här med dunkbollen. Och så se, ser det det som att vi är ju ett sånt här Warriors. Så, mm. Och frågan är, kan vi få ihop det igen? Ah. <laughs> med skadorna nu. Det har varit mycket skador, men där under eh, Corona, det var ju vår Prime. Alltså då var alla friska. Vi, vi hade inte så mycket annat att göra, så vi höll ju de här tio gångerna i rad, så gick vi ut på bröderna och firade. Mm. För vi hade en grej att klarar vi tio onsdagar i rad, så ska vi gå ut och fira på Brödernas. Mm. Nu har vi, ska vi försöka, kan vi komma tillbaka? Kan vi göra det igen? Mm. Ja, det blir, det blir en det blir miss direkt trufft. nu för nästa, nästa är det ju <laughs> Christer ja. Ja. Men, men jag äh, tänker typ till hösten. Men dunkboll för mm. de, de som inte säsong, vet, det är att ja. vi spelar basket en gång i veckan, två timmar ungefär, tre mot tre. På en liten plan, så det blir lite som att vi... Vi mm. spelar liksom helplan och korgarna är lite lägre. Inte alls mycket lägre. Nej. Så alla kan dunka och sånt. Och sen så kör vi jävligt intensiv basket, mm. bäst av sju i matcher. Men tänk, ja. tänk, i höst, då ser jag det så här som att det här är ett år när Warriors hade massa skador och liksom, De fick ju upp tidigt. Alltså så här, här när Clay var borta och sånt. så man bara, kan de få ihop en ring till? Så till hösten, då känner jag såhär, kan vi få ihop det här igen? Mm. Och Ja. Och jag Alla tror håller sig det. Jag tror det. Jag tror vi kommer det. Då kanske men, blir äh, en äh, dunkbollsvlogg eller vad det blir. Men vi måste faktiskt äh, dra för vi missar halvtiden om vi inte ja, är rullar är nu? Äh, nu är den 19.22. Mm. Halvöppnaste. Mm. Tack eh, för idag! Nej, jag vill säga ja. en sak innan. Som är asviktig. Att... Eh, upp! Nej, ja det är också viktigt. Mm. Men nu är det sent. Men... Ja. Eh, att vi... Eh, det som folk frågar mest om är om vi ska göra Q&A mm. igen. Det fixar vi. Och då tänkte vi att vi gör ett avsnitt snart här i podden som är ett Q&A avsnitt Ja, det blir bra. Det blir bra. Eh, och så ni kan skriva frågor, ni som kollar på Youtube, ni kan skriva ja. frågor redan i kommentarerna. Vi samlar ihop alla. Och eh, resten, vi kommer nog lägga ut något på Instagram om, om att man kan fråga. Så kör vi något avsnitt snart där vi kör svaret på frågor. Ja. Då kanske Frasses fråga kommer tillbaks också. Det var ett jävligt bra inslag. Mm. Jag kom på en till sak som är likt Dunkbollen och Warriors. Det är ju nytt golv, så vi kan tänka att det där är nya arenan. Vi bytte ju mm, hall ett tag. Nu är det nya arenan så. Här, kan vi vinna en ring i nya... Det är vårat, kan vi få ihop tio Aa. och fira på bröderna? Alltså. Ja, just det. <laughs> ja, det är en bra motivation. Ja, det är veteranlivet nu. Så. Ja, vi hjälper också när Freddy kommer tillbaka. Ja. Cruelet heter han. Mm. Tack, ja, tack för idag tack så Har Ha det, bra, så det så bra. bra! Kul att ni kollat och lyssnat. Fan nice. Det vet du.